secret character of life. Jürgen. Ska se om jag kan kasta upp det någon gång utan att göra någonting. My patented move. Det är mitt Jin, eller Junbo, som har gått över. Mitt Canadian special. Kasta upp dig! Nothing! Flip it.
fancy pansy. Det är lugnt. För den här gången. Du satte på dina fancy pants. Stenhåll. Jag skulle behöva en liten, liten paus efter det här setet. Men jag skulle fortsätta kanske snacka då. Men jag måste bara slänga in mig lite mat och en bira. Jag måste bara se hur det går till min mage. If it's okay with you. Det går ganska snabbt, det är jättelite mat. Ja men så bara. Nej, jag ringer upp dig. How dare you? Det där antar jag, det får man inte göra. Nej, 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 jag vill lämpa mig. Nej, jag ska göra förslag. Jag vet inte alls det jag vill göra. Och så... Ja. Jag hade ju världens fans där, men har jag. Jag gjorde en cyklo fancy pants kom, fast det var inte ens en fancy. Där kan du inte ha den. Där ska du inte få den. Jag slår att Disney dog istället. I feel even stronger than usual. Now pay me. Pay me. Dengin, Hadouken! Oof, vad kan du ske? Det är en weird. Så det går inte, men jag får lite. Han borde vara vatt att göra sådär. Okay.
Jag fick inte ens en bar i det hela tiden. En onslaught. Snappen har fått till det, alltså. En sak som är asbra med Goken, som jag har märkt inte funkar mot Chun-Li, det är att när jag gör min dash framåt till, beroende på vilken demon flip jag gör, så får jag ju crossa när jag vill. Mot Chun-Li funkar inte, jag kommer för långt ifrån dig. Alltså jag kommer på baksidan av det. Det är därför mina setups blir jättekonstiga mot det. Vilket är helt okej, eftersom det hade varit jätteroligt. För den här kan. Samma sanna nu. Du är en liten bastard. How dare you? Görs. Nej, det vill jag inte göra. Yeah.
smaka på det ruttna blodet av Argar. En stare down. Så bara, den skulle nästa fall skulle nästa jävla ämne kastor. Nej, det, eller jag vet inte om det kommer in, det är svårt att säga, men jag tror att det funkar. Vi får se, I don't know. Men det kändes som att det var legit. Ja, jag tänkte att det var bra.